Klädd i t-shirt och kortbyxor greps den 59-åriga mannen i stadsdelen Eastwood i norra Sydney igår. Fallet är unikt i Australien. Aldrig tidigare har någon häktats misstänkt för att ha hanterat bland annat försäljningen av know-how kring det som beskrivs som nordkoreanska massförstörelsevapen. Enligt de australiska myndigheterna har den gripne, som ursprungligen tros vara från Sydkorea, försökt sälja teknisk sakkunskap om missiler och vapenteknologi till länder beredda att betala för det. Syftet att dra in pengar till den av sanktioner allt mer pressade Pyongyang-regimen. Den misstänkta agenten har också förmedlat illegal försäljning av stora mängder kol till bland annat Indonesien och Vietnam. He's doing it out of a patriotic purpose. I think at the end of the day he would sell whatever he could to make money back for the North Korean government. I think it does go to show that the sanctions are biting.